Då säger vi äntligen välkommen till Sean George, förvaltare på Strukturinvest. Hur är läget? Det är bra, själv då? Jo, det är jättebra. Hur känns det att vara tillbaka på kontoret? Ja, det känns sådär. Men det får man göra ibland också, en hel del möten den här veckan. Så att, och sen åka ut igen. Ja, vad skönt. Vad säger du om den här sommaren? Vi har väl kommit halvvägs igenom. Mm. Vixen fortsätter ner. Börserna fortsätter återhämta sig. Vi ser positiva vinstvarningar. Hur skulle du sammanfatta de här sommarveckorna? Ja, alltså, kreditmarknaden har ju verkligen inte hängt med på sista uppstötsarna här. Vilket var frustrerande för vi har varit lång. Men alltså, marknaden sitter fast där. Du har ena sidan så har du ju liksom massekonomisk förstörelse och återhämtning därefter med Fed-stimulanser och eller centralbankstimulanser och fiskala åtgärder. Vi har ju ett stort möte med ECB den här veckan för att se om sydstaterna får lån eller om det blir grants att de ger bort pengarna. Så att det är några hyfsat stora grejer som vi behöver komma igenom, men marknaden är tämligen lugn. Liksom, det har ändå varit relativt i fredags eftermiddag. Det var liksom en halv procent upp, halv procent ner, halv procent upp, halv procent ner i 4-5 timmar där. Så marknaden har svårt att bestämma sig vilket håll den ska åt nu. Hur tolkar du det du nämnde att kreditmarknaderna inte hänger med aktiemarknaden? Vad skickar det för signaler till dig? Kreditinvesterare är definitivt mer konservativa till den här sista biten av rallyt, får man säga. Jag pratade med en god vän som är chef på en stor hedgefond, en av dem som går faktiskt bäst i år. Och de tog av all kredit förra veckan. Jag tror att antingen om du har klarat det bra som vi har gjort, så har du varit lite för försiktig, vilket du har varit. Liksom har du fått däng så spelar du kanske inte mer. Liksom nu bara försöker komma till andra sidan om året. Och de som har tjänat pengar på det här har tagit sina vinster. Men samtidigt kan man ju säga att det är många bolagssupporter. Du har JP Morgan och City och kör imorgon. Så att alla de här bolagssupporterna som kommer nu i veckorna här. Så att jag tror att kanske folk sitter på sidlinjen lite för att se hur rapporterna går. Men är slutsatsen det att räntemarknaden är som vanligt, får man säga, mer bäsad, eller att man är lite mer negativ till utsikterna på närmsta tiden av aktiemarknaden? Jag skulle säga att vi är eyes wide open. Vi kanske ser faror mer än aktiemarknaden. Det är det stora skämtet. Jag är alltid Debbie Downer och aktiekillarna är coola och tycker allting är bra. men vad säger du annars om... Det har ju pratats mycket om ett gap mellan marknadsutvecklingen och fundamenta och makro. Mm. Men aktiemarknaden blickar ju uppenbarligen längre fram. Man ser återhämtningen, man ser stimulanserna som har kommit och kommer att komma. Ja. Vad skulle du vilja säga om det gapet mellan fundamenta och marknaden just nu? Den ni förstår. Det här har ju aldrig hänt i en sån snabb utsträckning. 1918 var sista gången vi fick en pandemi. Marknaden ska titta igenom det. Vi tittar igenom det, men det kommer att vara lite jobbigt tidvis. Vi är long Marriott och lite sådana bolag som gynnas av fortsatt öppning i USA. Yeah. Så att vi tror på det. Liksom även vi som är positivt lagda för att vara kreditinvesterare. Så det är liksom, vi får ingen kärlek för det nu på grund av att liksom det är rätt oroligt med hur de öppnar och går i USA. Och samtidigt om man tittar på vad som händer i USA nu. Vi har en ökad smittspridning och vi har en ökad smittspridning i flera delstater. Men framförallt kanske man tittar på Kalifornien, Florida, Texas som är otroligt viktiga för den amerikanska BNP. Det är väl bland de absolut största bidragarna till BNP. Men ändå så känns det inte som marknaden riktigt orkar bry sig om det den här gången. Nej, jag tror inte. Varför? Det. Om de börjar stänga ner igen,
då kommer folk, och de har börjat lite smått, men jag tror inte vi går tillbaka till den här lockdown-scenariot som vi hade. Jag tror inte New York skulle göra en lockdown igen och så vidare. Det är inga ekonomier som har råd med de här lockdowns, så att jag tror bestämt att vi kommer inte se nya lockdowns. De kommer givetvis göra saker och ting för att minimera riskerna, just där barer och nötklubbar är inte öppna. Det är en mycket yngre skara av människor som blir smittade nu, så då är inte samma sjukhusvistelse och så vidare. Så att, men i Florida såg jag att det börjar krypa in i äldreboende, och det blir tragiskt därför att då dödsantalen ökar kraftigt. Så att, vi håller ett öga på det. Det är ingen som tror att det blir mer lockdown, så därför folk inte lika då. Men även om det inte blir en fullständig lockdown, så är det fortfarande som du säger, man stänger ner ändå delar av ekonomin och bara resten. Och det är ju klart negativ inverkan på den ekonomiska utvecklingen. Absolut, ja, vi är kort restaurangbolag i USA. Så vad vi har lagt upp så vi är lång Marriott, vi är lång Southwest Air, för att vara lång Southwest Air för ESG, så vi är kort Boeing, och sen är vi kort Darden då. Okay. Så vi är kort restaurangsektorn som kommer aldrig bli dess lik igen. Skulle Biden vinna, så skulle han förmodligen försöka öka minimum wage, som drabbar restaurangbranschen väldigt mycket. Och Southwest Air Investment Grade, vi är en treåring som gillar väldigt mycket. Så att vi har satsat på öppningen. Men just restaurangerna blir hårdare drabbad i det här scenariot. Det första, lättaste och första som man kan stoppa är restaurangbesök. Och JP Morgan hade gjort en rätt intressant grej. De hade kollat där deras kreditkortsanvändare började dra sina kort på restauranger mycket. 2-3 veckor senare så var det utbrott av corona. Så att det finns ju hyfsat starka kopplingar till restaurangöppningar och corona. Och du nämnde Biden. Det börjar bli, känner jag, lite mer fokus nu på presidentvalet än vad det var precis innan sommaren. Och just nu så känns det som att sittande president har ganska hett om öronen. Biden har ett momentum, även fast han inte är ute och syns så mycket. Det kanske är därför han har ett momentum, vad vet jag. Ja, jag skulle säga det. Men det känns ändå som bettingfirmerna bettar på Biden just nu. Mycket kan hända och det är långt kvar och så vidare. Marknadens tolkning av presidentvalet och kring det? Alltså, alla tror att det är lägre aktier, lägre tillgångar med en Biden-vinst. Det får jag delvis hålla med om. Men just nu så, liksom när man pratar med de som är lite mer insatta med det i USA och institutioner och så vidare, som vi ändå pratar med rätt ofta, börjar jag tro att det blir en Biden-vinst också. Mest på grund av att just den här scenen när Donald Trump stod framför en kyrka med en bibel efter precis tårgasat fredliga protester och ville sätta amerikansk militärstyrka på amerikansk mark. Det är väldigt få som kan rösta på någon som vill göra det. Den här rörelsen, den fredliga rörelsen, när jag pratar med vänner och motparter i USA, alla står för den här fredliga rörelsen av att polisbrutalitet måste minska i USA. Jag tycker inte man kan ta en koppling till svenska poliser om det här. Det är för mig lite befängt, men det finns del problem i USA. Och sen är jämställdhet överlag. Men det här har vi skrivit om hela, liksom från andra halvan förra året, att social oro var på väg att öka, och liksom man tittar på 1930-scenariot. Det är en av de grejerna som skapar en otrygg värld. Och sen Barclays hade en rapport ute förra veckan. När statsskulder ökar så här som de har gjort lavinartat, risken för krig ökar också. Så vi har liksom inbördesproblem inom länderna och nationella problem, främst USA, Kina, South China Sea, kan man se att det är olika kan ske. Så att det är mycket grejer som går runt nu, och den här sociala oron och den här America First kanske inte folk är lika bakom som de var förra valet. Men får vi komma ihåg, han vann inte popular vote förra gången.
Hillary Vanden som med 3 miljoner röster. Den här Electoral College ser mer, mycket mer ut som the popular vote i år. Biden har en ledning större än Hillary hade någonsin. Men det är lång tid kvar. Och Donald Trump är bra när hans rygg mot väggen. Så man ska inte räkna med en Biden-vinst. Men just nu så har vi skruvat om portföljen för Biden-vinst. Okej. Vi kommer få anledning att återkomma till det ju närmare vi kommer valet givetvis. Sean, förbaskat kul att se er igen. Detsamma, sköt om dig. Ja, och så hörs vi snart igen. Adios. Hej då.